Soros här och vi spelar Age of Empires. Yes, och vi har lite typ A och S som det stavas. Age of Empires. Okej. Vänta. Jag hör din mic lite dåligt. Jag ska vara kan du inte typ ha en liten micken närmare munnen? Jag har en typ en millimeter. Nu, det där lät lite bättre. Ja, jag har micken en millimeter ifrån munnen så liksom. Jaha, okej, men funkar det eller? Alltså jag tror att det är typ, du borde höja ljudet på Skype kanske. Okej, vänta, jag höjer. Okej, sådär, prata vanligt nu. Okej, bla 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 bla. Okej, det där funkar säkert. Okej, ska vi börja om introt? Nej, men vi har redan sett. Nej, men strunt i det. Okej, kolla här ser ni saken. Och sen nu David så. Vad ska vi ha för typ? Shit. Ska computers vara till? Vänta, det är vi två och sex andra computer players. Och vi kör på Ludicrous. På den största mappen. Ludvig, sätt dig i team 1 så teamar vi. I'm ready. Okej, ska vi ha all text på eller av? Du. Det är så jävla tråkigt när det är någonting man inte kan köpa. Eller bygga. Nej, jag kan inte spamma. Så vi har. Vad sa du? Jag kan inte spamma. Okej, nu funkar det. Alltså. Okej, vilken Holy shit, kan du sluta spamma? Ludvig, kommer du ihåg vilka som hade de där typ... Vilken civilization som hade... Var det typ turks som hade sin där typ... Vapen och stuff? Som var så himla bra. De som typ... De där på... Eller whatever. Det var ska de som... Typ... Ja, turkarna hade typ kanoner och shit. Ja, det... Hur väljer jag min civilisation? Du går in där. Ja, det är där. Ja. Ska vi köra på en icke julmap va? Nu the islands när då är det inte snöigt och shit. Ja, jag vet inte. Jag vill ha ska jag ha vikingar för de har eld. Har de eld? De har eld. Vad då för eld? De har typ de högsta sakerna skjuter eld typ. De skjuter eldkatapulter och eldpilar och sånt typ. Ja men Ludvig, jag har all techs på nu. Så det enda som räknas liksom, eller det enda som är skillnad på civilizations typ är bara liksom vilka units som finns i de där slotten nu. Så ja. Jag är italiensk då. Okej, vi ska ha högsta på... Okej, nu kanske det är dags att... vänta, speed. Vad ska vi ha för speed? Fast kanske det är roligare så. Och standard starting age. Okej. Nu ska vi köra den här, eller? Okej. Dun-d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 un-
Kindershow. Om du undrar så tycker jag att så trycker jag bara på en knapp. Okej. Okay. Lyssna på musiken. Jag kanske bara stänga av musik förresten för det. Okej. Vad är menu så? Just det, vi kommer inte kunna se vad vi gör. Eller jag kan liksom inte se vad du gör och du kan inte se vad jag gör. Förrän liksom vi har byggt typ en sån här. Det här ser lite park. Jag fick inte zooma ut. Ja, man kan inte zooma in eller ut. Okej, hur ska man göra? Villagers. Skit, det är lite laggigt där. Vad ska jag göra? Jag ska kanske göra så här. Hosta. Eller som de typ säger hosta. Ludvig, är det typ med min scout till
till dig så jag kan se ditt staff och sånt. Okej, jag skickar in min scout till dig. Okej. Okej, ska man bygga saker då? Ja, bygga saker. Kör vi mot personer, då kanske jag borde bygga walls först. Okej, men... Nej, jag borde bygga... Du, kom ihåg att, att de är ju inte typ fiender eller någonting, utan de är neutrala. Just det, vi kör ju islands nu. Så vi är typ omgivna av typ vatten. Okej, och kom ihåg, innan du typ börjar bygga väggar och sånt så kanske du typ ska... eller nej, jag vet inte, det kanske är det kanske är bara så. Kolla snabbt alla bygger. Alla bygger tillsammans. Alla bygger tillsammans. Det är så många på stenen. Du ska gå och bygga en... Shit, okej, det laggar ganska mycket nu. Du ska gå och bygga en sån här. Och du med. Då vi har inte musik, sluta. Jaha, förlåt. Jag tror det första Age of Empires-spelet var nog ett av de... Okej. Va? Det var kul för de typ hamrade samtidigt, så det typ lät... Okej. Okej. Okej, vad ska jag bygga? Salle. Ska jag gradera? Kom ihåg att gradera typ tidsålder så snabbt du kan typ. Ja. Och så borde du också typ bygga försvar och sånt. Eller typ, ja, units och sånt. Det, ja. Hallå, jag uppgraderar tidsålder nu. Ja, jag med. Jag gjorde det för 5 sekunder sedan. Sluta! Maten är food! Food, jag fick typ jättemycket det saker, men... Det gör ingenting, okej. Okay. Det låter som att säga fis. LOL. Fis. Huvud. Rudrudr. Eller du sa det där. Va? Ja. Eller du vet vad? Ha! Jag gjorde ett kryss på din jävla dumma ö. Kolla vad jag kommer stå där till vänster, typ. Kolla. Ja, du bara advansade. Alltså, det var jag himla avancerad. Alltså, himla... Herregud. Okej, vi är nu stora örnarna. Jag är inte tillräckligt med mat, jag har typ jättemycket mat ju. Okej. Kondo. Men himla not enough gold nu också. Ja. Shit, jag tillverkar nu. Borde jag bygga en military building kanske? What? Ja, det är nog bra att typ bygga arméer och sånt tidigt, tror jag. Liksom istället för att vänta med att bygga, för om man blir attackerad är man liksom döden, så det är liksom bra att börja tidigt. Här får lamm. Får. Och shit, alla... Nej, vad senare de är. Ja. Oj, öarna kanske inte var så små som jag trodde. Du. Jag sjunger så bra.
Okej, var ska jag ha mina spearmans? De får ha det framför slottet här. Okej, jag tänker ha 3 spearmans. Okej. För sen, för alla som kollar på den här videon, vi är inte typ jätteproffsiga eller vad man ska säga på det här spelet. Vi är MLG Pro, typ 360, typ no-scope är typ en himla typ första MLG. Ja, men vi är inte jättebra på det här. Eller vi liksom vet inte så mycket om det. Typ. Eller vi typ vet inte så mycket typ taktik. Vi bara bygger och typ stopp. Ska jag bygga stonewall? Nej. Nej, men jag kanske bygger en stonewall först. Nej, förresten, jag går och letar. Ah, där fanns det guld. Ah, shit, det fanns guld där. Fan också! Minecamp där. Kando. Okej, jag borde ta minst en av dem här. Shit! Okej, det laggar när typ... Okej, jag blir online. När laggar det? När typ folk säger typ... När Steam typ säger saker. Så jag blir offline. Oscar börjar ju spela Killing Floor. Det laggar då. Vi kanske ska sätta oss på offline. Nu är jag offline. Okej, då går jag med offline. Kanske inte borde... Okay. Så. Nej. Okay. Must have 2 feudal age building. Archery range, stable, blacksmith. Or... Archery... Okej, okay, blacksmith kan jag bygga. That's racist. Vad ska jag sätta mina workers på? Workers work. Workers to work. Lol. Nej fan, jag behöver inte mer workers. Det var en archery range. Archery range, såklart. Nej men archers är ju sådana som typ har melee. Jag är jättedålig på att bygga typ units. Jag kan inte multitaska. Det är typ omöjligt för mig. Okej, det är jobbigt. Jag ska bygga trä, shit. Jävlar vad mycket trä. Gud vad rika. Kolla vad rika, jättebra. Nej men gud. Åh just, jag kan. Åh nej, jag inte tänker med mat. Okej, du får arbeta där. Nej förresten, du får skaffa en farm. Farmers farm. Ja, farms är riktigt bra, jag gillar farms. Farms är trevligt. Den här... det himla mat. Jag tycker med mat, så mycket mat behöver man. 800 food, oh shit vad mycket. Vänta, vad är det? 800 food, då behöver jag typ tusentals med food. Logic. Okej, vänta. Vad är det man behöver uppgradera nu igen för att få en farm? Man behöver en sån här matgrej. Eller, där man lämnar in mat. Fan, ska jag sätta den? Just. Okej, jag skaffar en till form då. Kom ihåg att om du inte sätter dina farms precis vid towncentret så borde du ha liksom... Ja, men jag har en sån här... mill, ja, typ. Jag har en mill precis bredvid towncentret. Du skojar det.
Men David, kolla. Om man sätter en bild så kan man sätta typ reseed farm. Så att den automatiskt reseedar. Ja, just det, sant. Ja, vad säger du nu då? Vänta, byggde du en sån här mill för att uppgradera till? Jag antar det. Ja, tror jag. Eller liksom uppgraderar du en grej på din mill? Ja, whatever. Ja, en men det, man behöver en mill för att göra. Ja. Åh nej, min food försvinner. Hur kan food försvinna? Det är inte så att typ folk äter upp food. Faktiskt, man behöver bara food för att typ skapa dem. Aha. Eller träna dem. Min food försvinner, så. Okej. Okay. Kolla där. Okay. Du bygger inte någonting kanske? Nej. Som typ, ja, för det. Okej, vänta, jag måste ta bort den här. Så, okej, 200. Oj, jag har jättelite wood. Oops, that was not medicine. Det, jag får sätta ut en lumber camp här. Oh my god. Jag borde bygga walls. Det är mitt nästa mål. Jag tycker bygga walls alltså. Alltså, kom ihåg att du är på en ö. Jag tycker bygga en sån här. Nej, jag kanske borde bygga en sån här havsgrej som man kan åka. Okej. Okay. Ja, nu kan jag bygga ett town center. Nej, vad säger jag? Jag menar en market. Synd att man inte kan. Jag kommer vara så långt före dig. Okej. Yeah. Du kommer se liksom. Du kommer se. Men synd att man inte kan bygga typ en market gardener. Ska man typ market gardener. Typ market gardener i det här. Vilket dåligt spel. Bara dåliga spel har inte market gardener. Okej, jag borde hitta typ nytt stone, för min stone börjar ta slut. Då tar vi kolla snart. Okej, 3, 2, 1. Jag ser ingenting. Nej, jo, det står där tiden. Ja, Fossil Age. Ah, jag trodde du gjorde den här uppgraderingen. Eller whatever. Jag kan göra den uppgraderingen. Nej, vänta. Nej. Haha, nu kan jag se allt i shit. Nej. Ah, nice. Du har inte utforskat så mycket här där. No. Det borde du göra. Så du typ vet hur han ser ut och så. Det var infantry. Är det så här? Är det markpersoner? Infantry är liksom de som typ går, liksom soldater som är på marken typ. Okay. Nej, jag tänker på mat. Mat behöver man alltid. Åh fan, jag tänkte inte på det. Jag behöver hus. Okej, jag måste bygga. Jag tänker bygga stone walls runt typ. Eller varför behöver jag bygga stone walls egentligen? Nej, men jag bygger dem ändå här typ. De kan väl inte gå igenom trä, va? Nej, men du. Alltså typ de. Ibland kan de typ gå igenom typ smala utrymmen. Alltså mellan trän och så, ibland. Fan, ingen bygger på den här grejen. Farm exhausted. Okej, vänta, hur ska jag bygga? Jag behöver inte bygga den. Jag kan bygga en sån här en build town center nu. Jag tänker bygga en sån här boat.
Okej, nu jag får utforska inte någonting. Jag typ jag försöker uppgradera Edgeville University kyrka. Åh, vad det har. Jag behöver wood för att göra en sån wood-grej. Wood. 100 food. Är det helt säkert? 100. Ej, vet du vad? Om man typ om ens town center är förstört och man inte har något trä eller sån här typ lumberjack building, så då så har man då så nej, vänta, va? Lumber camp heter det. Whatever. Om man inte har det så typ då kan man inte då kan man inte vad heter det? Fan, vad skulle jag säga? Ja, då är man helt körd. Då måste man dö. Eller bara lämna gamet. I was once a tea outside of Phoenix Day, but I never saw the way the orange snickering. I was only seeing a day going for the day. I'm not even need a child to the city rail. Did you ever see a llama kiss a llama? Oh, a llama, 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 kiss a llama, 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 llama. Half a llama, twice a llama, not a llama, mama, llama, llama, in a car, a llama, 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 llama. Is that how it's called now? Is it also old? Is it made of lemon juice, stone or bank of gold? Now my song is getting green, I'm a llama, fly. I don't need to return.